To the outside, Ovechkin, he scores! Tja, välkomna till en het video är på kanalen. Idag så sitter vi i Bia Pro. Vi ska in i vår försäsongsmatch med New York Rangers som vi blev draftade förra gången. Hoppas ni har sett den videon, annars kolla gärna in den. Nu ska vi snacka med tränare. Okej, Kjellund, säsongen drar snart igång. Så borde vi ta ett snack om våra förväntningar på vårt val från första draftomgången. Vi kör, absolut, berätta. Jag vet att du satsar på Candle Trophy och jag har inga invändningar emot, men vi vill att laget får en bra säsong också, om det finns något sätt att få både och går vi alla vinnande ur det här. Vi har bara ett alternativ där så. Jag vet att du kommer göra det. Vi ses senare. Varför behövde jag komma till kontoret för att prata om det där? Okej. Han kunde ha kommit ner. Till omklädningsrummet och bara: tjena. Du, vi vill bara veta bla bla bla. Och säga allt det där för att det hade gått fortare. Men ja. Vi ska spela match. Vi spelar snabbt som vanligt. Vi ska spela i New York Rangers. Trevligt. Alltså det känns askul att det är igång med att vi är i NHL och vi ska lira mot, alltså det är ett riktigt, det är derby va? Är inte det här ett riktigt derby ändå? Det är väl ändå typ ett derby om jag ska säga. Det är ett hatmatch mot de här om vi ser så då. Så att vi hoppas att vi kan gå fight. Vi har inte gått fight än så att vi måste se det. Vi är ute på flyen den här gången, okej. Ska se här. Sätt en propp, nu märker man att spelarna är mycket större. Ska se här, vi trycker här. Oh, vilken... Alltså du, det går fortare, man märker det själv. Jag märker det själv, det går mycket fortare än vad vi är vana med. I Rögle BK. Ska se här, han kommer stänga ner oss. Nu går jag. Leta in den här. Bortre. Alltså vi kommer in och levererar direkt. NHL är inte redo för oss. NHL är inte redo för oss. Vi kommer in och gör poäng direkt. Ge oss det här. Vi är den bästa hockeyspelaren som någonsin har skådats på den här planeten, kom ihåg det. Vad ska vi se här? Ställ oss på bort här. Vi går bort här. Ställ oss här. Nej. Jag vill bara se vad som händer där. Jag tänkte jag kommer lite bakom. Så att man kanske får... Jag vet inte. Vilka spelar vi ens, man? Spelar vi med... Vi har 2-0. Jag vet vem gjorde det. Det var Lindgren. Okej. Jag ser här. Vi måste... Jag tänker att vi... Jag går ner här lite. Har jag blivit mycket mer tränare? För jag känner mig lite snabbare. Lite... Oh, den kunde... Om du hade kört en hög passning så hade den gått bra. Vi går på pressar. Gå på pressar, han ska inte ha den. Pressar. Forecheckar. Vi gör vårt yttersta. Alltså vi är... överallt på plan. Så här, sätt den där. Sätt den. Vi åker in, vi får luckan tänkte jag. Sätter upp den på back tänkte jag, men våra check står mitt i vägen. Vår check dog precis där. Retired. Oh man. Ska vi se här. Det där var ju dock inte lika bra. Vi får komma in.
Okej, Voracek som nyss dog gjorde målet. Okej, jag trodde han skulle i alla fall åka och byta där, men han är en tuffing, det märker man ju. Det märker man tydligt. Vi åker in här och ska försöka ta pucken om det hade gått så. Vi får pucken med oss ändå. Vi gör en liten... Alla tre forwards är där. Spelar vi... Vi vill komma upp och spela med Pannarin och Sibbe, va? Det är vårt mål. Oh, den kunde ha blivit jättebra den där. Han tappade dock lite pucken. Sanheim. Första perioden är klar. Det gick fort, men... Vi har gjort vår första poäng i NHL. Fast det är inte NHL riktigt än. Det är inte den riktiga säsongen. Det är bara försäsong. Så att om vi levererar den på försäsongen. Det är vår chans att vi ska verkligen visa att vi ska vara i truppen. Om vi skulle spela dåligt här. Inte göra poäng. Eller göra någonting. Kommer vi ha en tuff säsong och spela mer i AHL. Och det vill vi inte. Sätt den där. Den kunde bli jättebra. Jag vet inte, den hade kunnat bli. Okej, nu sätt den där. Nej. Han blir upp, alltså han blir intryckt mot väggen där. Om vi hade fått. Vad händer? Pucken kommer där. Vad håller de på med där nere? Jag vet inte vad de håller på med just nu. Jag vet inte om vi ska kanske byta. Ja, oh, men så drar vi på oss en utvisning. Den var inte bra. Får vi vara kvar på isen? Nej. Så mycket förtroende vi har inte fått av vår tränare att vi ska vara på isen i boxplay just nu. Så att, okej. Okay. Vi ska visa. Jag vill ju dock inte vara en boxplay-spelare. Vi ska ju vara powerplay. Det är där vi hör hemma. Vi hör inte hemma i försvaret. Där är ju inte liksom våran grej. Men vi får dock komma ut nu i boxplay. Ska se... Om vi kan göra det. Vi klarar den. Vi får ett powerplay istället. Och vi får komma ut direkt när det blir powerplay. Eller i stort sett. Vi kommer ut. Vi får en plus i alla fall. Vi får ett plus för vi är på isen när det händer. Så att det är inte jättevärt. Det är inte våran förtjänst att det blir mål om vi säger så. Vi drar ner här. Åh, vi vinner den. Vi vinner den. Vi vinner den. Vad gör du Kreider? Vad gör du? Du kan inte ta ut pucken när du är... Men då. Varför? Vi kunde ha fått väldigt bra läge där. Men Kreider tappar ut den. Det var inte bra. Men ja, vi kör vidare. Ska vi se här. Kan vi? Åh, han försöker styla. Mannen, han dog. Ska vi se här. Han dog också. Nummer 17, Chilen. Ska vi se vad du kan göra. Vi åker ut här. Snurrar, vi byter. Medan vi ändå är vid bänken. Vi byter. Ska vi se, kan vi. Komma in och göra vårt första mål. Vi behöver göra målet. Vi behöver bara få det av axlarna. Det är det enda vi behöver göra. Vi gör... Va? Båda gjorde mål. Båda gjorde mål. Så att det blir ingen förändring så. Okej. Vi är i boxplay då. Vi går ut pressar. Jag kommer vara högt upp på backarna. Det är mitt mål. Nu ska jag pressa de här. Vi ska se. Hallå målvakten, vad gör du då? Han tryckte till mig. Bra rensan där. Nu vilar jag lite. Ska vi se här. Jag kommer ta dem. Tänkte tackla där men missade tackla igen. Försök få ut den här. Tappar den då. Jag har den. Jag försöker få ut den. Jag ville vänta i alla fall lite, men det är lite för pressat. Vi lägger oss där. Vi ska se. Ah, han kommer runt oss. Okej, bort. Nej. Åh, det är så dåligt spelat av oss.
Nu kommer de. Philadelphia. Alltså kolla, ni ser det, de senaste fem händelserna är bara Philadelphia. Och helt plötsligt gjorde vi mål. Så det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Vi är inne i tredje perioden. Vi ska göra det. Vi ska klara av att göra det här. Kan vi? Kan vi vända? Eller vända, hålla kvar ledningen menar jag. Just det, det är inte jag som har tech. Åh, vad gör du, mannen? Nu ska coach prata med oss för första gången här. Jag tänker inte, alltså jag vet inte. Vi kör bara lag. Jag vill inte liksom sätta höga krav på mig just nu. Vi har inte spelat, det här är vår första match ännu. Jag kan inte sätta ett mål för att göra mål direkt. Men vi kommer dock försöka göra målet i alla fall. Det är ju vårt mål. Alltså vi har ett personligt mål att vi ska göra mål. Men jag tänker inte satsa på ett mål. Riskera tränaren direkt. Oh, vi håller fram till mål. Vi gör det dock. Varför satte jag inte det? Vi gör det ju. Vi står där. Vi gör det. Men. Okej, okay. Han behöver ju dock ändå bra. En glad menar. Okej. Ska vi se här. Vi har 19 minuter kvar av perioden. Jag kör en sån här. Datsuk. Nej. Han kommer. Georgiev. Eller hur talar man i det här namnet? Det är... Offside, okej. Vi kommer... Vi ska prata med coach igen. Han är väldigt bra sugen just nu. Läget kontroll, slår inte av på farten. Blir inte kaxig det sista vi ville. Att det kommer tillbaka in i matchen igen. Okej, vi kör sådär. Vi kör bara den försvararledningen. Okej. Vi ska bara göra en enkel match. Vi ska bara göra det. Vi ska... Det här är som sagt för säsong. Vi behöver inte sätta höga krav på oss än. Men vi vill ändå ha... spela så pass bra och visa att vi kan det. Men jag känner att vi kan ta de här besluten när vi väl är inne i första matchen i NHL. Första matchen i NHL. Åh, du! Vi har ingen NHL-karriär kvar. NHL-karriären dog. Den dog där. Tack att det blir utvisning på den där. För den där är det den det blir utvisning på? Snälla säg. Åh, tackar. För den där är ju ful. Han kommer blindside. Ah, du, den där var inte fin av hej. Sådär då, då var det klart. Vi vinner första matchen i New York Rangers. Vi kan vara den anledningen till att New York Rangers kommer bli bättre. De kommer att leverera. Vi får snacka med coachen sista gång här, ska vi se. Ja, vi bara... Coachen är nöjd av oss, så att... Och jag är ganska nöjd över matchen också, om jag ska vara ärlig. Men jag tror vi ska se om det var allt för långt video eller inte. Eller kommer det en massa små grejer nu i slutet med massa kommentarer och sånt. Jag tror vi kommer bara klicka igenom det för att det, alltså det har inte, alltså det har betydelse, det har det. Men om vi bara väljer dem, alltså så här, det går ganska snabbt. Alltså man behöver inte alltid bättre. Det är bara klicka och välja de du vill ha. Nästa, fortsätt. Vi är nöjda. Vi sitter i omklädningsrummet. Nu kommer en reporter. Han vill snacka med oss. Ska vi se här. Efter första matchen. Ska vi se. Vi tar lag. Jag gillar inte lag. Jag tycker om laget. Jag lägger ju oftast in någon sån där ibland när jag väl känner för det. Men nu i början av NHL, vi vill ha laget med oss, tänker jag.
laget är nog det viktigaste att vi får med. Det spelar ingen roll om vi skulle, köra nu. Om vi säger att vi skulle köra på den taktiken att vi skulle bara kaxiga, komma in med självförtroende och verkligen visa att vi är bättre. Jag tror inte det skulle funka ännu på det sättet. Vi skulle inte vinna någons respekt eller någonting. Så att jag tror det är det bästa sättet att vi får in laget, visar att vi är här för att hjälpa dem. Vi är en del av laget och vi ska göra det tillsammans. Jag tror det kommer vara bättre för att få allting. Alltså lagkamrater, alltså tänk om vi får dem att bli, tycka om oss så mycket. Vi kommer få så mycket passningar, vi kommer kunna skapa så mycket lägen och jag tror vi kommer bli så mycket bättre med hjälp av ett lag. Men det var i alla fall för dagens video. Hoppas du gillar den. Tryck gärna på tumme upp. Skriv även en kommentar. Prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hallå.